Nästa, bestäm nollställen till dessa funktioner. Graferna ska inte ritas. Så vi ska inte göra det heller. Så vi tittar på a först. Så har vi i är lika med x upphöjt till 2 minus 9. Nollställe betyder att i är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2 minus 9 är lika med 0. Så plus 9 där. Plus 9. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9. Tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 3. Så x sub 1 är lika med negativ 3. X sub 2 är lika med 3. Då har vi gjort redan. Vi tittar på b. Så har vi x multiplicerar med nej, b. Inte c. Så har vi 2. X upphöjt till 2 är lika med 0. Vi såg ju att det ska vara i är lika med 0. Så har vi dividerar med 2 där. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 0. Fortfarande tar vi roten ur av den. Så får vi x är lika med 0. Så har vi vi kallar den dubbelrot. X sub 1 är lika med x sub 2 som är lika med 0. Så den går igenom där. Okej. Okay. Nästa. C. Så har vi x multiplicerar med x minus 6 är lika med 0. Så om vi delar den där direkt nu då så har vi x sub 1 är lika med 0. Och x minus 6 är lika med 0. Plus 6 där. Plus 6. Så x sub 2 är lika med 6. Den här är 0. Okej. Okay. D. Har vi där också. Har vi x minus 3. Multiplicerar med x och därmed 2 i parentes. Är lika med 0. Det är samma sak här också. Så har vi x minus 3 är lika med 0. X plus 2 är lika med 0. Så plus 3 där. Plus 3. Det här är 0. Så har vi x sub 1 är lika med 3. Här är det minus 2. Minus 2. Så har vi x är lika med negativ 2. Alltså x sub 2 säger vi. Okej. Okay. E. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 2x. Och därmed 1 är lika med 0. Det har ni sett innan. Jag kan se direkt svaret. Men jag ska använda pikaformel. P är lika med negativ 2. Och sen q är 1. Så har vi x är lika med negativ. Negativ 2 genom 2. Och därmed. Eller subtraherar här med. Negativ 2 genom 2 upphöjt till 2. Minus 1. Så har vi 1 plus minus roten ur. Det är ju 1 upphöjt till 2. 1 minus 1. Det är 0. Så har vi x är lika med 1. Den heter igen dubbelrot. Så har vi x sub 1 är lika med x sub 2. Är lika med 1. Dubbelrot heter den. Det är viktigt att ni förstår dubbelrot. Inte två rötter inte betyder det. Det är dubbelrätt, alltså x av 1 och x av 2 är lika. Vi tittar på f. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2x plus 8 är lika med 0. Så vårt p är lika med negativ 2. Q är 8. Så har vi x är lika med negativ, negativ 2 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 2 genom 2 upphöjt till 2 minus 8. Jag behöver inte fortsätta, men om ni ser den här delen. Här ju blir det negativ. Alltså 1 minus 8 är ju negativ 7. Vad sa vi innan? Om vi har negativ där, då har vi ingen reella reella lösningar eller ej reella. Ja, vi säger så. Lösningar. Vad betyder den? Ej nollställe. Så den kan sägas så här. Här är x. Och här är y. 8. Säger vi där är 8. Så den går så där.
Ah, det kan vara. Förlåt. Den går igenom. Genom. C går igenom 8. Så. Så den korsar inte x-axeln. Jag hade fel där. Den korsar inte x-axeln. Det menade den. Ingen nollställe. Vi kan ha bara x-axeln när den korsar x-axeln. Okej? Okay?